Nikki and Martha. All right. So sweet. Girls, ladies, I see you in Paris. Yeah, this is it. If you girls win just to you the first girls to win just to go 2010. Yeah. Oh shit. You're your first girls. Damn. Crazy. Jag känner att vi kan nå så långt vi vill på något sätt. Det finns inga begränsningar förutom typ i huvudet. Det finns inga stopp. Så tänker jag. Jag har alltid älskat dans och att resa. Nu får jag göra både och. Jag lever min dröm. We're going to Brooklyn. New York. Hey! Hey! That's right. Abo, vad gör han? Hej, han bara... Titta vem? Med linne. Ja. Jag älskar att dansa med dig. Ja, det är så.